Malin kör moped till skolan. Figuren beskriver mopedfärden då. Hur lång tid tog färden? Så vi tittar här. Det är 5 minuter, 10 minuter och sen har vi 2 hack till. Då är det 12 minuter. Vilken var den högsta hastigheten som Malin höll? Vi ska titta. Det finns ju 2 hastigheter som ni ser här. Efter 4 minuter stannade hon och sen 9 minuter fortsatte hon till 12 minuter. Som ni kan se, det är redan den här mellan 9 och 12 som är fortast. Men för jämförelses skull så kan vi titta på hur många kilometer är det. 1,2. 2, 4, 6, 8, 10. 1,4. Så sträckan 1, hastigheten 1 ser vi, är sträckan 1 genom tiden 1. Så har vi sträckan 1 är ju 1,2. Dividera med tiden är 1, 2, 3, 4 minuter. Så har vi 0,4 genom 60. Alltså vi tittar på man behöver inte egentligen. Vi kan ta minuter. Hur många kilometer per minut? Så har vi 4 då. Så har vi 0,3 kilometer per minut. Och vi tar V2. Den här nu då. V2 där. S2. Sträckan 2 genom tiden 2. Och vi har från 1,2, alltså från 1,2 till 2, 4, 6, 8. Så har vi 2,8, så tar jag med 1,4. Det var inte 1,2, 1,4. Vi tar med, har vi 1, 2, 3, det var 3. Så har vi 2,8, och det blir 1,4 då. 1,4 genom 3. Så det är ju mer än 3. Så det måste vara V2 som är fortast. Vad är det då? Så har vi 1,4 dividera med 3. Då har vi 0,47 kilometer per minut då, inte meter här. Minut. Vill ni göra det per timme då? Så ni måste multiplicera den här med 60. Så har vi 28 kilometer per timme. Och den här är 0,3. Det är bara 18 kilometer per timme där. 0,3. Alltså 0,3 gånger 60 är ju 18. Vad tror du hände under Malins färd till skolan? Ge ett förslag. Jag har ju sagt redan. Och det där så kom och träffade någon. Stannade lärare kan. Stannade i alla fall några minuter och sen fortsatte till skolan.